Game Gamer. Hej på dig! Nu är det snart fest i Mumindalen. Vill du börja äventyret, trycker du här. Om du vill öva på spelen i äventyret så kan du göra det här. Med de här knapparna kan du ställa in svårighetsgraden på äventyret och spelen. Om du vill fortsätta ett äventyr som du sparat tidigare, trycker du här. Och vill du se poänglistan, finns den här. Här nere avslutar du fest i Mumindalen. Ja, just det. Med det här reglaget kan du ställa in ljudvolymen om du vill. Kan vi sätta igång nu? Då börjar vi! Ännu. Kom så går vi in i huset tillsammans. Jag tror att jag sätter mig här i panelen så ser jag bättre vad du gör för något. Jeho! Vad roligt att vara inne i Muminhuset igen. Det här är hallen. Hallå allihop. Vad tyst det är. Sover de fortfarande? Då måste vi väcka dem. Det här är köket. Du må tro att jag har ätit mycket god mat här hos Mumintrollen. Thank you.
På andra våningen bor mumipappa och mumimamma. Ska vi se om vi hittar den bland alla sakerna? Sitta och rita. Det får vi göra med Sniff sedan. Himmelus, himmelus. Titta! Mumipappa drömmer! Han verkar alldeles förvirrad där i drömmen. Hur ska vi få honom att vakna? Det här är Muminpappans dröm. Du måste hjälpa honom att flyga hem ballongen från fyren. Se upp för fåglar, hemuler och flygplan och marsmänniskor! Filifjonkor ger mer bränsle. Och skrämselkossor skrämmer bort alla varelser från himlen. Du styr ballongen med piltangenterna på datorns tangentbord och fyrar av en skrämselkossa med mellanslagstangenten. När du nått Muminhuset så vaknar pappa. Gasen är slut! Och där gick en ballong åt skogen bara för det! Titta där!
och mumipappa har vaknat. Vad bra! Uppdraget är slutfört. Mumipappa är vaken. Vill du fortsätta med äventyret nu? Nu tycker jag att vi går och påminner Muminpappa om festen. Muminpappa, äntligen vaknar du! Det var en kuslig dröm du hade. Jo, det var nära ögat några gånger. Nästan så det var en mardröm. Men säg, är vintern redan slut? Ja, våren har kommit med solsken och pissimyror. Alla i Mumindalen är vakna och de ser fram emot festen ni har lovat dem. Vid min svans. Då är det mycket att ordna för en pappa. Det är det aldrig någon av de andra som förstår. Jag måste genast gå iväg och organisera. Nej, Mumimamma tror bara att det är jag som knuffar henne om du klickar på henne så där. Hur ska hon få veta att vintern är över? Mumimamma, vad roligt att du äntligen vaknar! Din veckaklocka hade stannat fast våren redan är här. Men nu är du vaken! Vilken tur att ni var här i huset då. Annars kunde det sluta illa. Vi ska ju bjuda våra vänner på fest om jag inte minns alldeles tokigt. Ja, och det är inte bara jag som ser fram emot Mumintrollens vårfest. Alla andra i Mumindalen tycker också att det ska bli så roligt att få träffa er allesammans igen. Men kära någon, då måste jag genast börja göra i ordning för gästerna. Allt annat får vänta. Du kanske kan hjälpa mig med maten senare, My. Vi lovar att hjälpa dig, Mumimamma. Det är så roligt att det blir lite fart i Muminhuset igen. Nu är vi på tredje våningen. Här har Mumintrollet och Snorkfröken sina rum. Jag tycker faktiskt att jag hör Mumintrollet snarka. Sover Snorkfröken. Känner du hur gott det luktar från alla hennes parfymer? Du måste vara försiktig med Snorkfröken. Om vi ska väcka henne ska det vara med fågelsång. Mm.
Hej snorkfröken. Nu är vintern över och det är dags att stiga upp. Hör fåglarna. Våren har alltså kommit. Ja, och det var inte en dag för sent. Vi har väntat och väntat på att ni allihop ska vakna. Men är de andra redan uppe? Och har glömt väcka mig? Jag måste genast hälsa på dem. Ja, gör det! Vi kommer att titta in till dig lite senare. Där är Mumintrollet, den sömntutan. Nej, nej, det är ingen idé att knuffa på Mumintrollet. Det vaknar han inte av. Vi måste väsnas ordentligt. Nej, här finns det ett knep som jag inte tänker berätta. Det får du lista ut själv. Ja, vad bra att du vaknar, Mumin. God morgon. Vad gör ni här? Är det redan vår? Ja, det har varit vår länge nu. Du har väl inte glömt att du ska göra musik till vårfesten, Mumin? Nej, hur skulle jag kunna glömma det? Men först måste jag äta någonting. Jag är så hungrig. Sen kan ni väl hjälpa mig att komponera en fin visa på hemulofonen. Det är klart vi hjälper dig, Mumin. Då ses vi sen då. I'll show you the drunken sailor, I'll show you the drunken sailor, I'll show you the drunken sailor, early in the morning.
Sitta du och vilar dig nu igen! Vilar mig? Ser du inte att jag funderar över stora och viktiga ting? Bara för att man inte ränner runt som en hattifnatt så tror folk att man inte arbetar. Det kan väl hända, men skulle du inte göra fyrverkerier till festen nu? Jo, jag sitter och funderar över vilket slags fyrverkeri som passar bäst till en vårfest. En med solar och stjärnor och spiraler såklart. Men det är också viktigt vilka färger och vilka slags raketer man använder. Nu tror jag att jag vet. Kom med här till min fyrverkerimaskin så ska ni få se. Nu ska vi göra raketer till festen. Jag har redan bestämt hur de ska se ut. Det är bara för dig att följa ritningarna. Du måste göra minst 3 raketer. Men innan du sätter igång med uppgiften så föreslår jag att du testkör maskinen en liten stund. Med den vänstra spaken styr du färgbehållaren. När du har valt färg trycker du på färgknappen så rinner färgen genom röret in till formskaparen. Glöm inte att välja raket innan du väljer form. Det gör du med spaken till höger. Nu kan du välja vilken form du vill fylla din raket med. Så där, nu är raketen klar. På panelen nedan finns det en knapp för att ge sig på uppgiften. Nu vill jag att du följer ritningen som finns nere till vänster i panelen. Där finns en bild på raketen du ska använda. Och vilken färg och form fyrverkeriet ska ha. Nu vill jag ha en raket med 3 streck, fylld med röda solar. Du har 30 sekunder på dig från och med nu. Den var fin den. Nu vill jag ha en raket med 2 streck, fylld med blåa stjärnor. Du har 30 sekunder på dig från och med nu. Åh, vad fin! Välj nu en raket med 2 streck, fylld med gula spiraler. Du har 30 sekunder på dig från och med nu. Jag tror det räcker med raketer nu. Vill du sluta nu? Ja, men ha det så bra då och tack för hjälpen. Jättebra! Nu har vi gjort ett fyrverkeri som vi kan använda på festen. Vi lägger raketerna här nere i panelen. Thank you.
Nej men hej Mumin! Nu har vi kommit för att hjälpa dig med musiken. Vad bra. Jag börjar bli lite orolig om jag ska hinna med att göra någon visa till festen. Men du får visa oss hur din fantastiska hemulofon fungerar först. Ja, det ska jag göra. Okej, lyssna noga på mig nu för nu ska jag tala om för dig hur hemulofonen fungerar. Med de här tre knapparna kan du ställa in olika ljud. Tonerna spelar du på tangentbordet. Nu är det så att det har hänt någonting med de svarta tangenterna under vintern så de går inte att spela på, men jag har knappt märkt någon skillnad faktiskt. Det finns lite andra roliga ljud som man kan använda också. Du får väl prova dig fram. När du vill spela in ditt verk till festen så får du trycka på inspelningsknappen här nere i panelen. När du är färdig med inspelningen eller bara vill stoppa musiken så får du trycka på stoppknappen här. Om du vill lyssna på det du har spelat in så får du trycka på spelknappen. Det är den med en pil på. Om du vill sluta spela så får du trycka på mig. Det här var en riktigt fin liten visa tycker jag. Den här får du 4 poäng för. Du har gjort en fin visa. Vill du sluta spela på hemulofonen nu? Då spelar vi den här visan på festen då. Tack ska du ha för hjälpen. Vad bra! Nu har vi ordnat musiken till festen. Vi lägger notbladet här nere i panelen. Hallå, snorkfröken. Här kommer vi. Får vi se vad det är du håller på med? Det är min magiska teater. Jag tänkte jag skulle göra ett litet skådespel och visa alla på festen. Vill ni vara med och hjälpa mig? Om vi vill! Den är så tokig den där teatern och man blir aldrig klok på vad de där förtrollade dockorna hittar på. Kom närmare här då. Det här är den magiska teatern. Alla dockorna är förtrollade
och hittar själva på ett skådespel du tycker om. Du kan välja vilka dockor du vill använda genom att klicka på dem och dra dem upp på scenen. Här finns en butterkung, en stolt riddare, en farlig men kärleksgrand drake, en jättesöt prinsessa och en elak häxa. Skådespelet börjar när du klickar på den trekantiga startknappen till vänster. När du vill sluta leka med teatern klickar du på mig. Det ska bli roligt att se vad dockorna hittar på. Så, kan ni hälla kåsa mig? Håll en jäkla dockor med. Det blev ett fint skådespel, tycker jag. Vill du sluta leka med den magiska teatern? Då använder vi de här dockorna till festen senare. Tänk, nu har vi ett färdigt skådespel att visa på festen. Vi lägger en docka här nere i panelen. Men hej, Sniff! Vad sitter du och är så ledsen för? Jag lovar Mumin mamma att jag ska göra inbjudningskorten till festen, men jag har inte en enda idé. Jag vill ju så gärna hjälpa till. Var inte orolig, Sniff! Vi hjälper dig med korten! Är det sant? Var ni är snälla! Vi sätter igång genast! Nu ska vi göra inbjudningskorten till festen, du och jag. Ute i kanterna ligger en massa bilder vi kan använda. Du bara klickar på en bild och drar in den till det vita kortet i mitten. Vill du byta texten, dubbelklickar du på den. Vill du bättre se hur kortet kommer att se ut, trycker du på öga här nere. Behöver du sudda ut allt på kortet, trycker du på suddgummi. När du är nöjd med ett kort trycker du på pennan så får jag se om jag godkänner det. Minst 5 kort ska vi göra, du och jag. Vill du gå tillbaka till äventyret, trycker du bara på mig. Ja, just det. Om du har en skrivare kopplad till datorn kan du prova att skriva ut korten. Det brukar fungera. Då är det bara att sätta igång. Får se. Fest i Mumindalen. Ja, det här kortet var helt okej. Det lägger vi undan så kan vi dela ut det sedan.
Det här blev väl också ett fint inbjudningskort. Vi behåller det med, eller hur? Jättebra! Tack vare dig behöver inte Muminfamiljen kämmas för några fula inbjudningskort. Det här kortet gillar jag verkligen. Om jag fick ett sådant inbjudningskort skulle jag komma till festen på direkten. Det blev också ett väldigt fint kort. Nu behöver vi inte göra några fler. Vill du gå tillbaka till äventyret klickar du bara på mig. Vill du vi ska sluta med att göra inbjudningskort? Okej, då använder vi de inbjudningskorten. Jättebra! Nu har vi gjort inbjudningskorten. Vi lägger dem här nere i panelen så länge. Jag försöker laga mat till festen, men Stinky har gömt sig i skafferiet och vägrar gå därifrån. Nu har han också börjat sparka ner allting från hyllorna. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Men vi kan hjälpa dig! Jag vet nog hur Stinky ska tas! Jag hade tänkt att ni skulle hjälpa mig att samla in ingredienserna till maten. Och rädda det som räddas kan av det som Stinky sparkar ner. Akta er för kastrullarna och grytorna så att ni inte får den på er. Jag talar om för er vilka ingredienser jag vill att ni hämtar. Ni kan ställa det som jag behöver här på bordet. Det andra ni fångar kan ni ställa ner på golvet. Ni måste samla ihop alla ingredienser till receptet innan ni går härifrån. Ni måste skynda er. Ni har bara 3 chanser på er. Om ni inte har lyckats tills dess så kommer maten att bli förstörd. Och då får vi börja om från början igen. Ajajajajaja, nu tycker jag att vi sätter igång istället för att stå här och tjafsa. Nu behöver jag svamp i grytan. Nu behöver jag druvor i grytan. Kan ni hämta lite apelsiner till maten? Akta dig! Kan ni hämta lite mjöl till maten? Du sopar ju bort mig! Hur ska jag då kunna fånga upp det som Stinky kastar ner? Nu behöver jag lök i grytan.
Vid min svans. Kan ni hämta lite äpplen till maten? Akta dig så du inte blir medsjuk. Kan ni hämta lite ägg till maten? Åh, om Stinky ändå kunde lugna ner sig lite. Kan ni hämta lite socker till maten? Vi har tillräckligt med mat till festen. Vill ni gå vidare nu? Hej då. Nu ska jag bara lägga upp maten på faten här, så är jag klar sen. Vet du, det här hade aldrig gått utan oss. Det är ett som är säkert. Jag tog med mig en morot ur skafferiet som vi kan lägga här i panelen. Åh, det höll jag alldeles på att glömma. Ni måste ju ha nyckeln till rummet med resinen så att ni kan dela ut inbjudningskorten. Den har jag ju här. Som vi ska åka ut i Mumindalen med. Vad väntar vi på? Kom! Nu ska vi åka runt på järnvägen i Mumindalen och dela ut inbjudningskorten som du och Sniff gjorde. Det är jätteskoj! Du styr växlarna med pilknapparna här nere. Om du vill stanna dressinen trycker du på den pilknappen som är grön. På kartan här nere ser du hur rälsen går. I varje återvändsgränd bor någon av Mumintrollens vänner. Vi måste bjuda minst 3 personer innan vi åker hem igen. Vill du avbryta spelet, klickar du på mig. Kom nu, så åker vi. Ja, Filip Jonkan är ju såklart bjuden på festen. Hej på dig, Filip Jonkan! Mumintrollen har äntligen vaknat. Så nu är det fest snart. Du kommer väl? Då ses vi på festen. Det här ser bra ut! Skynda på nu lite! Se, där är Tutikki! Hon har också väntat på att Mumintrollen ska vakna. Hej, Tutikki! Våren har kommit och snart är det kalas hos Mumintrollen. Här får du ett inbjudningskort som vi gjort tillsammans med Sniff. Då ses vi på festen!
inte glömma. Han ser lite blek ut efter vintern, men blir säkert glad nu när vi kommer och hälsa på. Hemulen! Nu kommer vi för att göra dig lite gladare och bjuda dig på fest. Här får du ett inbjudningskort. Då ses vi på festen. Det här går ju så smurt. Det är inte ofta jag är i de här trakterna av Mumindalen. Men det måste vara här som Sofus bor. Han är alltid välkommen hos Mumin. Sofus! Hej på dig! Nu har våren kommit, så vi ska ha fest. Du kan väl komma. Hej då! Vi har kommit fram till Snusmumriken. Han måste komma på festen. Hallå, Snusmumriken! Mumintrollen har vaknat, så nu är det dags för den utlovade festen. Du följer väl med, va? Nu åker vi direkt hem till Muminhuset. Festen väntar! Välkomna hem igen. Gick det bra med inbjudningskorten? Jag står här och tar emot gästerna så ni kan gå in i trädgården så länge. Ja, kom så går vi in i trädgården till de andra. Titta, där kommer lilla My. Då måste gästerna vara på väg. Vi har dukat här och allting är klart. Vad roligt det ska bli. Nu kommer gästerna. Välkomna allesammans till Mumintrollen och den här festen. Ja, nu ska vi hälsa våren välkommen. Ni börjar väl inte utan mig? Du är det vi, du och jag, som bestämmer vad som ska hända på festen. Klicka på den sak i panelen som du vill börja med. Det är dags för maten. Varsågoda allesammans att ta mat. Tacka också lilla My för att hon hjälpt mig. Nu ska jag visa er ett litet skådespel vi gjort med min magiska teater. Nu får ni komma närmare. Så fint. Jättebra. Mycket bra. Mm.
Lyssna allesammans! Nu tänkte jag spela en visa på hemulofonen som jag fått hjälp med att komponera av två av mina bästa vänner. Så här går den. Utmärkt. Kanonbra. Väldigt bra. Om ni alla lugnar ner er lite så ska jag visa något som jag uppfunnit. Ja, lite hjälp har jag förstås haft. Om alla tar ett steg bakåt och håller reda på alla småbarn så ska vi se här. Fantastiskt! Det var vackert gjort. Allting är så fint. Vilken grej alltså. Vad fint. Åh, så fint. Åh, så vackert. Suverän. Jättebra. Väldigt bra. Underbart. Kanonbra! Vilken rolig fest! Nu är det äntligen vår! Åh, jag är så glad att mitt skådespel blev omtyckt! Det här var en jättebra fest! Vid min svans! Det här blev en jättebra organiserad fest! Vilken tur att lilla My väckte oss i tid. Det här hade jag inte vilja missa. Det här var ett suveränt kalas. Tjoho! Hihi! Titta i poänglistan och se om du kom med. Nu är det slut! Oh, my God.
Detta är poänglistan. Här finns ditt namn med om du klarar hela äventyret.